Jag blev den i den här familjen som fick åka och hämta frukost idag. Och typiskt nog var det den dagen också, det regnade. Så jag tog en Voi och nu hämtat hem min absoluta godaste macka från Bröd och Salt. Med det sagt, välkommen till en ny jävla vlogg. Jan! Frullen är här! Min hemlighet också till det här brödet, det är inte bara brödet, det är att man måste ha mycket smör. Mycket smör behöver man. Wow. Det här var den bästa frisyren mamma kunde hitta till dig, Ivy. Ja, den kanske inte blev så bra, men det var den första frisyren vi har gjort på dig faktiskt. Vi brukar ju bara köra tofsar i pannan. Nej, du får inte ta dem. Oj, hjälp. Alltså du vet, jag har längtat efter att säga, jag vill göra gulliga frisyr på Ivy. Och det här är vad det blev idag. Det är ingen bena för jag hade ingen borste. Nu vill jag bara testa. Så jag har inte gjort någon bena eller någonting. Absolut ingenting. Det här var bara liksom en rolig grej jag ville testa nu. Men jag kan säga så här, det kanske inte blev så fint. Fast vet du vad, jag tror faktiskt att det här kan bli fint. Om man bara liksom gör en fin bena och kanske liksom kammar och har lite vatten i när man kammar det. Så att det blir liksom lite mer slätt. Då tror jag den här frisyren kan bli bra. Den här frisyren kanske vi ska satsa på inför din ettårsdag. Eller vad tror du? Tror du det? Alltså en annan grej som är life changing tycker jag, det är byxblöjor. Alltså jag förstår inte varför jag håller på med de här knäppesblöjorna. Alltså hon vill inte ligga still längre. Så att det här är så nice att vi äntligen då har börjat med de här byxblöjorna. Alltså så skönt, jätteskönt. För då kan hon ju stå upp. För vi försöker ändå bara byta blöja när hon står upp. För det är det enda hon vill. Hon vill ju inte ligga ner längre. Så det är toppen faktiskt. Men jag tänker faktiskt att vi ska göra om den här frisyren. Vi kan göra så att hon badar lite senare. Och då när det är blött, om hon tillåter, så kan jag försöka kamma. Det kanske funkar, Ivy. Så kan du ha den frisyren. För imorgon ska vi faktiskt ut i skärgården. Alltså idag är det fredag. Och imorgon ska vi ut i skärgården med lite vänner. Vi ska ut till Harö. Så jävla trevligt. Alltså jag längtar. Bara äta god mat. Ivy ska ju med såklart. Och bara mysa ett dygn. Så det ska bli jättenice. Så det kanske vi kan göra, Ivy. Lite tofsa på dig då. Oj, men Ivy, nu åker ju alla ut. Nej. Ja, släpp den. Alltså det finns ingen mer envis tjej än den här tjejen. Vet ni vad, vi hörs om en liten stund. Jag ska bara plocka upp alla tofsar här. Nu hörni, nu fick jag in håret lite bättre. För nu hade jag faktiskt den här, min favoritkam ni vet. Och sen vatten och så kammade jag. Alltså det blir ju inte jättefint för hon har ju liksom samma längd överallt. Så det är lite svårt att få in det i tofsar. Men jag tycker faktiskt att det blev mycket bättre. Alltså kolla. Titta vad fin det blev. Den kanske blev lite ojämna. Jag vet inte. Och så blev det kanske inte en jättebra bena här. Men det var mitt första försök. Så att jag tycker ändå det var helt okej. Eller hur, Ivy? Ja, jag vet inte. Men jag försökte. Och det är inte så jävla enkelt att få de här att sitta still och låta en kamma. Så att det blev kanske inte en jättebra bena. Man hade typ behövt en spegel framför också man ser. För jag ser ju inte. Jag ser ju bara uppifrån typ. Nu när jag står framifrån kände jag bara, åh nej, det blev inte så bra som jag trodde. Men när jag försökt, det var i alla fall kul att få göra lite frisyr. Sen det här i nacken, det var lite för kort för att få upp någonstans. Det fick vara en liten nackgrej här. Hur som helst, nu ska jag natta henne. Och sen ska den här mamman faktiskt på ett möte klockan 11. Och sen efter det så ska jag på en lunch hos Adore. Och Adore anordnar alltid så fina, härliga sommarluncher. Alltså typ så här i början på sommaren. Alltid så här på så här ängar, superromantiskt, så här jättefint. Så jag har sett fram emot den här lunchen hela veckan. Jag har verkligen liksom fått John att ta Ivy på lunchen så att jag kan få gå på det här. Och så nu, man bara, vad är oddsen att det ska regna idag? Alltså det är soligt varje dag, men just idag är det regn. Vad fan är oddsen på riktigt? Alltså det är så tråkigt. Men jag ser inte fram emot det för det är mycket vänner som kommer där. Och det ska bli mysigt liksom att komma iväg och bara vara jag en liten stund. Alltså oh my god, vi måste snacka. För jag blir så trött när vissa bara missförstår mig. Jag är så less på det faktiskt. När jag i förra vloggen sa att när Ivy börjar förskolan så kan jag börja komma tillbaka till mina rutiner och träna. Och då börjar folk bara, du kan inte gå och träna om du lämnar förskolan. Alltså precis som ett jobb. Hej älskling, vad är det nu? Vänta då. Och lite bara tekniskt strul där, precis. Nej men precis som typ med en människa som jobbar 8-5 på ett kontorsjobb. Så får man ju gå och träna. Alltså man får ju gå och träna på lunchen till exempel. Och det får ju jag också göra.
Och om jag väljer att lägga min lunch klockan 10 på morgonen eller 12, det är ju friheten med att ha eget. Att liksom välja när du lägger din lunch. Så man får gå och träna, och sen självklart kommer inte jag utnyttja förskolan i onödan. Och sen var det några som också skrev, men varför lämnar du ditt barn till random människor om du inte måste? Men precis som ni så måste jag också jobba. Några av er verkar tro att jag bara ligger på soffan när Ivy inte är här. Alltså jag sitter ju och jobbar. Jag behöver ju också jobba. Bara att jag inte liksom är på ett kontor 8-5 så behöver jag också jobba. Precis som ni liksom. Och ni som kanske har haft möjlighet att vara mammalediga. Ni går ju tillbaka till ett jobb på ett annat sätt. Men jag har jobbat hela tiden. Så för mig skulle det bli skönt och en frihet att få känna att jag bara får lägga min tid på att jobba och verkligen få mitt jobb gjort. För jag är väldigt ambitiös kring mitt jobb. Så att det har varit ett tufft år med Ivy att vara världens bästa mamma och vara närvarande och hela den grejen. Och samtidigt vara ambitiös och prestera på sitt jobb. Det har varit en utmaning liksom. Så det ska bli underlättande när Ivy går i förskolan. Att jag äntligen kan lägga mitt fulla fokus på jobbet. Och sen kunna vara en närvarande och liksom världens bästa mamma också. Men att hon får sin stimulans på förskola. Och jag får min stimulans men också min nytta gjord liksom. Så det var bara det, jag vill bara förklara det. För att jag blev så, jag började först gå in i lite diskussioner i kommentarerna. Och sen kände jag, vet du vad, I rest my case. Alltså, jag tänker inte sitta och förklara mig liksom. Men nu gjorde jag det bara för att jag kände att, så att ingen missförstår mig. För jag är inte här för att utnyttja någon typ av omsorg. Eller någon typ av liksom vård på det sättet om det inte behövs. Och Ivy kommer inte ens gå i förskolan länge på dagarna. Utan den tiden jag behöver jobba. Precis som ni när ni går till jobbet. Men med det sagt så vet inte ens vi om hon kommer börja förskolan i augusti än. Vi har inte bestämt oss. Utan det kanske blir att hon börjar i januari. Jag vill se lite hur mycket hon hinner utvecklas under sommaren. Om hon lär sig gå. Om hon på något sätt kanske lär sig prata lite. Kanske lär sig att äta mer själv. Alltså sådana grejer tycker jag är viktiga när hon ska börja förskolan. Så att jag får se lite vad jag känner och hur mogen hon känns i slutet av augusti. Om vi börjar i augusti eller om vi kör i januari. Det får vi helt enkelt se liksom. Men nu ska jag som sagt natta henne och sen ska jag sticka iväg på ett möte. Och sen blir det Adore lunch. Och ni hänger med på allt förutom mötet då kanske. Men till mötet och efter mötet i alla fall. Och här kommer jag in direkt från meds tänkte jag säga. Men det är faktiskt direkt från mitt vardagsrum. Men direkt från meds. Alltså för er som inte känner till meds. Jag tror att ni alla faktiskt känner till meds. Men för er som inte gör det. Det är ett riktigt bra apotek med riktigt bra grejer. Allting finns på meds. Alltså är ni sugna på att smaka det senaste snackset? Det finns på meds, till exempel Pandy, finns på meds. Är ni sugna på vitaminer och sådana saker? Finns på meds. Ni vill gå och köpa nappar till ert barn? Självklart finns det hos meds. Ni ska ha lite sex och rajtan tajtan. Det finns sexleksaker på meds. Ja då. Vad finns det mer? Efter sexet kanske man vill vara lite fräsch och sen får man mens och sådana saker. Då kommer det och dock in. Och det finns också hos meds. Vad finns det mer hos meds som är här? Jo, den här LED-masken som jag tror att ingen har missat hypen om. Och jag har löst en unik kod som är TANBY25 på just LED-masken och den här otroliga masken. Och den här koden nu gäller till den 9 juni, så passa på. Men det var inte bara det som var unikt med det här. Just nu, hos Meds, så är det redan 25% rabatt på alla Bibs-nappar. På allt från Bibs helt enkelt, det är inte bara nappar. Bibs har så mycket mer, men framförallt nappar. Och de har också 25% rabatt på Deodoc. Och är inte det här otroligt så vet inte jag vad. Jag vill nog faktiskt börja prata om just Bibs. Alltså Bibs, jag tror inte att du förstår om du inte har barn, men Bibs har blivit en så stor del av mitt liv. Att liksom, det här är ju alltså nappar som Ivy behöver för att kunna sova överhuvudtaget. Och det finns ju olika modeller på de här napparna. Det här är ju alltså Ivys favorit. Och vet ni vad som är så bra med de här napparna och varför jag inte kan leva utan de här? Det är att de lyser i mörkret. Och det är verkligen en life changing. Alltså jag kan säga det att när du ligger och sover, nappen åker ut, alla som vet, ni vet. Då vill man inte behöva bara så här gå som en blind höna och leta efter den där nappen i mörkret. Utan då lyser den här, så det är enkelt att bara plocka upp den, stoppa in den. Och alla gillar typ Bibs-nappar. Det finns fan ingen som inte gör det tror jag. Inte vi då, men bebisarna. Precis. Ivy älskar den i alla fall. Testar ni också, för just nu är det 25% rabatt. Och en annan grej som Bibs har,
det är den här nappflaskan. Och det som är så speciellt och så bra med den här nappflaskan som jag ska visa, det är att till exempel om ni är så nu att ni ammar och samtidigt vill ge flaska, så är det här suget format mer som en bröstvårta, och själva suget också att de faktiskt får anstränga sig när de suger, för att det inte ska bli att bebisen tycker att det är enklare att ta flaska än bröstet. Så vill man kombinera bröstet med flaska så är den här flaskan att rekommendera. Enkel att ha med sig till exempel om ni ska ha den liggande i vagnen, och som sagt den är ju i glas, så föredrar man det så är det också en bra grej. Okej, till den här hypade masken. Och jag ska faktiskt vara ärlig, jag har bara använt den här nu ett fåtal gånger och jag är så peppad på att fortsätta använda den. För jag är så peppad på de här resultaten, för de ska verkligen vara alltså revolutionerande. Nej men för jag har verkligen hört att det här ska vara en sån här mask som är liksom precis lika bra som alla de här salongsmaskinerna som är värda miljoner kronor. Och nu kan ni göra det liksom hemma. Och det är ju revolutionerande om något. För det som en sån här ska göra är ju dels ljusterapi, men det är ju också en sån här LED-mask som ska då ha ett infrarött ljus och ska bidra till cellförnyelse och bidra till ökat kollagen helt enkelt. Och jag är extremt taggad på att fortsätta testa den här, för att som sagt jag har sett såna sjuka resultat att det här är, nej men alltså det här känns som värsta grejen. Och Current Body har faktiskt nästan aldrig rabatter. Så ta med 25, ger er alltså 25% rabatt. Och jag säger bara så här, ta vara på det nu om det är så att ni vill testa eller ge bort till någon. Men det är inte bara masken, det är även de här. Det är alltså en LED-mask för just det här partiet. Och det här partiet är ju ofta då man vill jobba på liksom kråksparkar, man vill jobba på ögonområdet, och då är det här liksom main focus, det området. Och när ni väl har på de här så har ni era goggles. Ni vet när ni skyddar ögonen, så att då kan ni verkligen bara ligga där och se döda ut och ligga bara och chilla. Det är så nice. När man har de här två på sig så känns det verkligen lyxigt. Det är verkligen precis så det känns som att här ligger jag och får en salongsbehandling fast i min egen säng. Och det är så nice. Det ni ska tänka på innan ni använder de här dock, det är att liksom rengöra ansiktet och torka ansiktet så ni är helt rengjorda och torra innan ni tar på dem. En grej också som jag vet att Current Body också rekommenderar, det är att testa först. För det finns liksom en testbehandling ni kan göra först, så att ni ser att ni tål det, så att inte huden reagerar på det. Och en grej jag också vill säga, det är att till exempel har ni mycket akne eller huden är irriterad, så hjälper ju även infrarött ljus och masken till för alltså att öka läkningsprocessen eller snabba på läkningsprocessen. Och den ökar även syretillförseln, och bra syretillförsel i ansiktet ger ett bättre glow, ger ett bättre lyster. Ja men ni hör ju, den ska bidra till väldigt mycket gott och väldigt mycket lyster, glow och härligheter i ansiktet. Så jag är otroligt taggad på att fortsätta med den här. Och sist men inte minst Deodoc. Och Deodoc, I love you. Alltså det är ett varumärke jag har jobbat med väldigt länge. Och det drivs av två starka, otroliga kvinnor. Och de har ju tagit fram de här produkterna tillsammans med en gynekolog. Hon är läkare och det är mycket fakta bakom deras produkter och det gillar jag. Den här gången tänkte jag höja 3 olika produkter lite snabbt. Jag vet att nu kanske ni känner så här, men nu räcker det. Men jag måste faktiskt höja de här. Och det är de här menspatchesna, eller vad ska man säga. Ni har mensvärk och då har de sina värmepatches. Har ni till exempel inte mikro hemma, ni kanske känner så här, men gud jag hinner inte gå och värma, jag kanske ska till jobbet, jag hinner inte stå på jobbet och värma min värmedyna. Nej, då kan ni alltså ta upp de här och bara sätta dem längst ner på magen. Och jag kan säga att de här värmer i flera timmar. Ta bara på i jeansen eller byxorna över, sätt på tröjan, det är inget som syns. Den bara värmer er under dagen och det här är otroligt. Alltså det här är för mig framtid. Alltså hur har man lyckats ta fram det här? Eller hur har man inte lyckats ta fram det här tidigare, så känner jag. Så för er som har mycket menssmärtor eller bara ont i magen och vill ha något varmt på, så är det här otroliga patches. Och nästa är de här wipesen. Och det här är wipes för att bara liksom så här kunna enkelt ha i väskan. De finns ju olika dofter. Alla doftar otroligt, så det är nästan bara så här pick and choose. Det spelar ingen roll. Alla doftar otroligt. Och det här är verkligen wipes som du bara, om du bara känner så här, men jag vill bara snabbt rengöra, jag vill bara känna mig lite fräsch. Det här är inget måste. Jag säger det återigen, för det finns alltid någon som bara, man behöver inte tvätta, man luktar underliv och det ska man göra 100%. Alla får lukta exakt vad de vill. Så det är inte det jag försöker säga. Men känner man så att man kanske så här, man kanske sitter på ett långflyg, man hinner inte med att duscha. Nej, då är det kanske skönt att ha de här wipesen och bara så här, så. Tvätta rent lite med hjälp av en wipe. Alltså det är så enkelt. Och sista produkten är Calming Oil. Jag har pratat om den så många gånger, men det här är en produkt som jag använder dagligen. Till exempel får ni röda utslag när ni rakar er,
Är det liksom så att huden känns irriterad där nere, så är den här otrolig. Och den här är ju en produkt ni bara smörjer liksom utanpå. Och det här är liksom som en body lotion för er vulva. Alltså jag älskar den. Och glöm då inte att det är 25% just nu på Bibs och Deodoc hos Meds fram till 9 juni. Och även på Current Body Mask och Eye Mask med min kod TAMBY25. Och det gäller också till den 9 juni. Så passa på nu om ni är sugna på att handla någonting. All information hittar ni i beskrivningen här nere. Och nu har jag faktiskt precis varit på mötet, men jag glömde kameran hemma. Så nu fick jag ta en Uber tillbaka hem för att hämta upp er så att ni hänger med på eventet. För att jag kom på det i Uber när jag var på väg till det här mötet. Jag bara, men helvete, nu glömde jag kameran. Så jag kunde inte vlogga någonting. Inte för att jag kunde vlogga så mycket från mötet ändå. Men jag sa ju att ni skulle få hänga med innan och efter. Men det blev det inte innan, det blev det bara efter. Men nu är jag påklädd i Adore. Alltså det är ju så fina somriga klänningar med de här armarna och allting. Så fint. Hej Hans! Gud, jag älskar att jag går här och pratar på kameran. Så nu går vi alltså på lunchen. Nu mötte jag precis som min granne. Det är alltid så pinsamt när man bara såhär, åh hej! Och så går man och pratar med kameran. Då känner man sig som en riktig så här freak bara. Herregud. Men nu åker vi som sagt på Adore-lunchen. Det har klarnat upp lite. Det regnar i alla fall inte längre. Och det är lite blå himmel. Jag ser en liten blå himmel i de här molnen. Så vi kan hoppas på att det blir lite sommarvibe. Jag tycker det är så synd om dem när de har styrt upp värsta så här mysiga, somriga lunchen. Och så blir det här vädret. Så typiskt bara. Men nu åker vi ditåt och träffar lite härliga kompisar. Välkomna in oss. Du ska dra ett skämt nu. Jag har sagt, Det var en rysk tysk Bellman. Har du hört den här? just ärligt talat. Jag ringde just till mig. Har du feeling gumman? Har du feeling? Hon bara... Jag sa att jag skulle ringa dig. Eller jag ringde ju dig. Ja. Och så sa jag. Och så sa hon, jag kommer vlogga idag, så börjar fila på några skämt. Man bara, tror att jag kan skämta på det sättet? Jag skämtar ju bara på feeling. Jag vet. Det kommer ju några som du missade. Men jag kommer ju sitta bredvid dig nu, så var rolig. Ja. Jag är inte rolig på beställning. Sitter Moa också med oss? Det vet jag inte. Hon sitter bredvid några random. Leverera idag, så det är... Nej, är det för den? Och vi fan, då är inte du Då är man rolig. jättebra ju. Och vi fan Moa, jag lider med dig alltså. Men jag tror att det är smör. Men alltså man vill ju bara, alltså jag vill bara mula er. Jag tror, är det glass eller är det smör? I dare you att ta hela den där in i munnen. Har du sett, skicka upp den! Har du sett Sunes julbord? Men jag kommer inte ihåg. Oh my god! Moa, Sunes julbord! Du vet hur de står så här, puff, och alla springer till julbordet. Det är exakt så. Klara, alltså du kan inte sitta och hamstra mat här. Hon håller på och hamstrar på maten. Man bara, du får dela med dig. Nej men förlåt, men man måste ju, när det är buffet, då gäller det att prioritera. Det här trodde jag att du har lärt efter Maldiverna. Jaha, man prioriterar inte det här. Alltså man kan inte prioritera grönsaker när man äter buffet. Vad vill du ha, menar du? Då, man äter ju ost och ägg och man prioriterar inte morötter när man ska... Och sån här kurr och grejer. Exakt. Ska jag hämta äggen till dig? Nej men jag är där. Jag kan hämta ett glas. Åh herregud, det är så stressigt nu. Åh herregud. Jävla stressad, jag kommer inte få något! Det är exakt så jag känner. Det känns som Hunger Games typ. Men du, finns det någon sås också? Ja, där är ju från gräddlök och det. Eller jag hämtar det där. En liten till dig. Men vad? Det var inte ägg. Oj, vad kul. Nej! Nej! Kollar du dallar också? Nej, jag gillar inte. Gillar du inte ägg? Nej, men det är väl kaviar och grejer under, eller? Nej. Jo, det ser ut så. Nej, det vågar inte jag. Jag är så stressad, jag är så stressad. Moa, hjärtat, kan du hämta gräddfilen? Josse, gräddfil.
Jag bara skicka hela det där paketet. Alltså man bara sätter ner och ät. Nu Josef, den kommer nu. Åh fy fan. Nu blir hon... herregud, kan jag få sitta ner nu? Nej, hämta potatisen för mina är snart slut. Du har 40 potatis. Nu vill jag bara säga en grej. Hämta potatisen. Det är ju inte så många köttbullarna där. Nej, det är jag. Äter du det? Men jag har ju börjat med det. De borde ha väggköttbullar också. Hur går det här? Oj, just det. Herregud. Så toppen. Jag vill ha potäterna i sikte bara så att vi har dem när de börjar ta slut. Ja. Men fy fan vilken fattig tallrik du har tagit. Det här är ju det göttiga. Man vill inte ha... Ja, men vi har maten framför oss. Vi behöver inte... Jansson, gillar man det? Nej, sill gillar inte. Potatisgratäng bara. Men gud, där hade ju vi gräddfilen. Vi hade den ju rakt framför ögonen. Och jag går på halva bordet och bara skicka! Åh herregud, nu äter vi. Tänk om jag hade lilla nubben och snarare i halsen. Den skulle dra den upp och ner så att det kändes som många fler. Tänk om jag hade lilla nubben på ett snarare i halsen. Ja, som att den här lunchen inte blev mer kaos. Aj, säger jag, Josse. Alltså, jag lovade att vara hemma till 2:00 för att John ska ha ett möte. Jag bara, ja älskling, det klarar jag. Sitter där och i god tid tänkte jag. Boka taxi. Står liksom 20 minuter. 22 minuter, 26 minuter. Jag bara, nej men det här kommer inte gå. För nu är det 20 minuter innan jag ska vara hemma. Nu har jag räddat situationen och lyckats boka en taxi. Ja, inte än. Nej, det står fortfarande 5 minuter, det har stått i en kvart. Och det är jag mig livrädd. Vi ringde John och han, alltså det här är ju det värsta. När pojkvännerna, när de inte är arga utan besvikna. Ja, man märkte så här. På tonen. Man hörde att han sa ju till mig, han bara, ja, då kommer inte du vara hemma 2:00. Nej, mitt möte börjar då. Alltså förstår du hur arg du hade blivit på honom om du hade... Jag hade blivit galen. Du respekterar inte mitt jobb! Stackarn. Åh fy fan. Bara för att jag skulle på en lunch. Nej, det här var inte okej. Det här går fet bort alltså. Åh fy fan Josse, gud jag får jätteångest. Nej. Nej men jag blir stressad. Vad gör din Uber? Ring honom. Men vet du, vi kommer typ komma fram till tunnelbanan. Till tunnelbanan? Jag tror typ det. Eller det stod att vi skulle gå 1 kilometer för att komma till tunnelbanan. Härifrån är ju dock långt bort. I know. Ja, det kan jag dock säga. Tunnelbanan är underskattad. Men också att så här, de jag åkte hit med, man bara, alla är liksom uppväxta i Stockholm. Och ändå har folk inte koll. Alltså jag lärde mig precis att Långholmen var typ söderish. Det var en av tjejerna som bara, jag trodde vi skulle till skärgården. Jag trodde Långholmen var skärgården. Åh herregud. Man bara, men det är någon som bor inne i stan och aldrig rör sig därifrån. som aldrig har rört sig utanför. Herregud. Ja, vi får se hur det här går. Alltså jag kommer snart knacka på någon på dörren. Jag kommer snart knacka på någons dörr för om de kan köra mig. Ja. Okej, vi får se hur det går. Ja, alltså, Stopp! Josse. Alltså det känns som att jag verkligen är längst ut. Det är vi. Ja, stanna honom. Så, och Josse. Man bara, han kanske vill vända. Josse. Hej, det är vi. Josefin. Jag lovar, det är vi. Kör oss hem. Det var så himla bråttom så vi försökte möta dig för att... Åh herregud. I taxin. Jag kan nog bara vända här. Jag ska bara kolla hur man kör. Hej. Någon kan gå förbi kameran. Herregud, från event till stress i taxin till att jag äntligen kommer hem, får över Ivy från sängen eftersom hon har suttit där när John har en intervju på kaos. Och nu ska jag ner och möta några som ska leverera ett kylskåp till vårt kontor. Alltså det är så mycket nu så att jag bara känner, du vet såhär, jag hann inte ens liksom sätta på tillräckligt med kläder typ på mig. Eller jo, jag har väl kläder. Alltså vet du vad, jag hann allting men jag hann liksom inte ens. Annars känns det som, det enda jag har gjort nu är att hämta Ivy, klä på henne kläder, byta om på mig, sätta i henne i ett stele för att nu gå över till kontoret. Och det är ju en dröm, för kontoret ligger bredvid vår lägenhet så det är ju en dröm. Så, snabbt dit. Hon är tung att bära också, jag känner att jag behöver spänna åt det här selet för nu sitter det fel så det belastar min ryggkänning. Då ska vi in här då. Hallå? Ja. Tyvärr tänkte jag säga, det finns ju ingen hiss
Ja, nej, men vi är förberedda. Nej, okej. Annars hade jag kommit själv och det kände det. Nej, där går gränsen. Övermäktigt. Här va? Här innanför. Innanför. Där uppe. Den är bra först. Oj, oj, oj. Det är ett stort kylskåp. Nu ska vi hitåt. Ska jag hålla upp dörren här. Yes. Men det är i alla fall bara 2 trappor, så det är inte jättemånga. Det är i alla fall inte 5. Så kan man ju se det. Ja, exakt. Och här är det. Så. Här om det går. Ja, det är lugnt. Det är den som ska tillbaka sen. Den där är lilla. Ja. För det var det han sa från början. Det var en liten. Ja, exakt. Jag sa det, du vet, igår när den kom jag bara var väldigt liten. Om man jämför med bilden. Ja, men det här går ju super, hörni. Toppen. Great. Nu är kylen på plats och nu har vi även en frys fylld med massa glass. Nej men alltså snälla. Och alltså kontoret börjar bli så fint nu. Bortsett från den här fruktansvärda mattan. Jag vet, den är inte så fruktansvärd. Det är bara jag som har blivit blind, jag vet. Men de här stolarna tyckte jag blev så fina. Och sen gardinerna tyckte jag blev så fina också. Och det här är faktiskt gardiner från det företag som jag beställde från när vi beställde hem till vår lägenhet här uppe. Och det är Carina Olsson. Jag kan lägga in deras Instagram här också. Och jag måste bara säga det, att jag vet att så här, det är vanliga vita gardiner. Men nu har jag ändå haft dem, alltså sen vi flyttade in i vår lägenhet. Älskar dem. Och jag älskar hur de jobbar. För de jobbar verkligen också att de hittar rätt färger till din lägenhet. Att de hjälpte mig verkligen att hitta rätt nyanser. För vit är inte bara vit. Utan de har verkligen hjälpt mig att hitta rätt nyanser. Och ännu mer kanske i lägenheten, just bara för att där kollar de ju verkligen väggen och de visste så här hur ljuset slår. Men de är väldigt duktiga på sånt tycker jag. Så det är faktiskt ett tips och det är inte samarbete, vi betalar. Ganska pricey vill jag säga, men gardiner överlag är ju väldigt pricey. Men det är ändå ett tips för jag tycker de är väldigt duktiga. Och de har ju även valt här inne, så här har vi liksom valt så här teatergardiner typ. Som är fodrade så att det inte tar upp ljud när vi sitter och poddar här inne. För här ska ju alltså vi börja podda. Alltså det är så nice. Så småningom ska ju den här skylten upp här. Den ska hänga liksom i taket och hänga ner framför gardinen. Den är också så nice. Den är från Litt Stockholm. Tips. Och soffan, älskar. Vi beställde ju faktiskt 2 stycken för vi ville ha liksom maffigt här inne. Och den är från Chili. Gud vad jag håller på att tipsa här nu. Återigen inga samarbeten utan det här är verkligen bara tips från mig till er. Men det här börjar bli så fint och nu väntar jag bara på ett bord som ska in här. Jag köpte ett så jävla dyrt stenbord faktiskt. Men jag vill verkligen ha den stilen så det var som ett bord i travertin. Som jag tror kommer bli jättefint här inne faktiskt. Med de här stolarna. Jag tror att det kommer bli jättenice faktiskt. Så det väntar jag på men det kommer typ i juni så jag har inte fått det. Men det börjar bli så fint här nu. Och jag älskar det här fönstret. Alltså det är ett sånt fint fönster. Love it. Här vill jag bara sitta och spåna. Och så inspireras. Och bara sitta här och verkligen jobba. Och det kommer bli så nice att verkligen ha ett ställe att gå till. För att bara den grejen att så här. Jag jobbar ju liksom nästan alltid hemma. Och att jobba hemma det är inte alltid det blir mest effektivt. Så det kommer bli nice att gå till ett kontor och veta att så här sitter jag och jobbar. Och sen kan jag gå hem. Och veta att hemmet är hemma liksom. Det kommer bli jävligt nice. Så här ska jag som sagt in ett bord. Sen tänkte jag egentligen kanske någon tavla eller någon spegel eller någonting. Men annars kommer jag vilja hålla det ganska enkelt här liksom. Men det är nice att vi båda har liksom en kyl fylld med cola och en frys fylld med glass. Det är jävligt nice. Ja, vad mer behöver man? Man behöver ett bord. Det är lite det. Men annars börjar det här kännas som ett kontor. Jag är så taggad att från mig höst kunna sitta här och verkligen jobba. Och jag är taggad på att skapa ett team. För vet ni, jag kommer faktiskt snart börja rekrytera. Och inte än, jag behöver inte klicka in nu. För nu kommer inte jag, innan sommaren kommer inte jag kolla igenom någonting. Utan jag tänker att det här kommer jag kanske börja med i augusti. Inför hösten. För jag kommer vilja ha någon som hjälper mig med content. Och sen en som är mer min liksom, manager på något sätt. Alltså ta mitt varumärke till nästa steg. Att hjälpa mig att skapa ett starkare varumärke. Hjälpa mig att utveckla varumärket framförallt. Boka större jobb. Alltså allt sånt. Ja, men, fan, det vill jag verkligen ha. Och sen vill jag nog också ha någon som, alltså en assistent typ. Men det kanske man kan få i samma roll. Den som kanske hjälper mig med content
kanske även kan hjälpa mig som assistent typ. Och då menar jag liksom i form av allt. Alltså, som assistent så kanske kan det vara dels liksom att hjälpa till och hämta bud och hjälpa till och vara på kontoret, inspirera, gå igenom avtal med mig. Men det kan också lika gärna vara som sagt att hämta ett bud eller att fota samarbeten eller bara fota vanligt content eller komma på nya TikToks jag borde göra. Sådana människor som håller koll på trender och bara det här trendar just nu, du borde göra det här. För jag har blivit sån jävla morsa, jag har ingen koll hörni, jag har ingen koll. Men jag behöver att ni håller koll åt mig. Så det tänker jag också att man liksom utvecklar ett team mer som sitter här. Det kommer bli så jävla fett alltså, skitnice. Men med det sagt nu tänker jag att jag är faktiskt klar här på kontoret. Så jag tänker att vi kan gå upp nu igen. Ska vi ta oss en glass när vi ändå är här? Gud, är det någon som har smakat alla de här? Eller? Brynt smör, kladdkaka, saltlakrits och marshmallows. Den är ju jävligt god faktiskt. Men nu håller jag Ivy och då kommer hon också vilja äta, så vi skippar glassen den här gången och går upp till oss. Och så tänker jag att vi gör oss ordning och går ut på en liten promenad och går och köper något att dricka och njuter lite av vädret. Så, det gör vi helt enkelt. Så, nu kom vi äntligen ut. Alltså jag kan säga så här, att jag sa jättelänge, jag bara, nu ska vi gå ut, nu ska vi gå ut, nu ska vi gå ut. 2 hours later och vi är här. Och när jag väl kom ut, hej Ivy. När jag väl kom ut och bara, fuck jag har glömt kameran, då fick jag vända. Japp, det var en bra vlogg det här. Alltså jag kan säga så här. Idag var en sån dag där jag bara kände egentligen så här, varför ska jag vlogga för? Jag gör ju ingenting idag. Och det är det svåraste med mitt jobb ibland. Att jag känner att jag typ så här, vad ska jag göra för att ni ska tycka att det är kul att typ titta på mitt liv liksom. Och ibland är det ju så här, alltså jag har ju liksom inget spektakulärt liv. Jag lever ju ett väldigt normalt liv liksom. Så att ibland känner jag så här, gud, vad ska jag hitta på den här gången för att det ska bli en bra vlogg typ. Och idag var en sån dag där jag bara kände så här, gud, alla kommer tycka att den här vloggen suger. Men jag är ledsen att jag inte kan bidra med mer än så här idag. Men skitsamma, vi försöker igen. Och nu tänker jag att vi går och köper antingen en glass eller typ så här en juice från typ Joe & Juice eller något. Vad är vi sugna på, Ivy? John jobbar ju fortfarande. Klockan är snart 16:00 på eftermiddagen. Och vi har ju börjat skippa Ivys eftermiddagsnaps nu. Så nu sover hon nästan bara på förmiddagen. Och då brukar hon sova en längre nap, så hon sover typ 2 timmar. Och så går hon och lägger sig vid 7 istället. Och so far so good. Hon sover hela nätter och sen kan det komma någon natt där och där. Som typ tidigare i veckan där jag la upp. Att min dag börjar 04:00 liksom. Och det kan hända fortfarande någon gång. Men alltså barn är barn. Och de kommer in i faser då och då. Och det går över. Vet ni att så jag börjar tänka att så här, det suger när sådana dagar är. Men det går över och det kommer och går. Sen dagen efter är det en bra dag liksom. Så man får tänka så. Barn är barn och det kommer vara så. Och sen när man ser tillbaka på den här tiden så kommer den här tiden ha gått så snabbt. Så man får typ njuta av det också. Skitsamma, nu ska inte jag babbla på. Nu går vi och tar en... Alltså antingen, jag är så sugen på en Calippo. Calippo kan aldrig bli fel. Ska vi ta en Calippo först, Ivy? Och sen en liten juice då? Ja, du får väl smaka på min glass. Det är tyvärr så det börjar bli. Herregud, men bara smaka. Absolut ingen egen. Nej. Ja, vi börjar med glass. Kan du tänka dig att dela med dig lite? Fröken, kan du tänka dig att dela med? Nej. Hallå? Ivy, sluta nu. Nu vill jag ha också. Ivy, släpp Ivy. Nu vill mamma smaka. Nej, det var dumt att du fick hålla i den själv. Nej, släpp. Ja, men släpp nu för mamma måste... Ja, men släpp. Alltså jag har fått ett sån envist barn. Kan ha ärvt den egenskapen av mig. Men du är snäppet värre än mig, Ivy. Det var min glass som du fick smaka. Inte din. Nej, Ivy, nu... Nej, ge mig glassen. Va? Ge mig glassen. Hör ni henne när hon tar i? Ivy, ge mig glassen. Ge mig glassen nu. Ge mig glassen. Ge mig glassen. Mamma ska ha den, du får smaka. Så, här vänta. Så nu har vi ätit som sagt en glass. Det blev ingen juice för att jag kan säga den där glassen,
tog priset. Det blev ju mest Ivys glass, så jag kände att nu får det vara nog. Efter det gick vi och gungade och jag började bråka med en jävla man, såklart en man. Och ni vet att man bara så här. Det finns en bebisgunga på den här lekparken. Och då väljer den här mannen att sätta sin, alltså jag skulle nog säga 4-åring i bebisgungan. Och då säger jag på en gång, skulle din son här kunna gunga i den vanliga gungan så att Ivy också får gunga? Nej, han vill nog inte flyttas nu, så att han vill nog gunga klart på den här gungan. Jag bara okej, och när kan ni tänkas vara klara? Nej, men om du kommer tillbaka om 20 minuter kanske. Jag bara, driver du med mig nu? Jag bara, det finns 1000 gungor här som din son kan få gunga i, som är liksom vuxen i jämförelse med Ivy. Och mitt barn är 1 år snart och hon behöver bebisgungan. Skulle du kunna tänka dig att jag får den? Vänta älskling. Vi ska gå upp nu till pappa. Skulle du kunna tänka dig att byta gunga så att alla barnen här kan få vara nöjda och få gunga? Nej, det kunde han inte tänka sig. Till slut så när jag började säga att han var man och allt det här och hans ego behöver minskas lite och hela grejen och att han skulle få ett litet realistiskt perspektiv, så flyttade han sen sin son och det gick 100% helt okej. Sonen tyckte till och med att det var roligare att gunga på den andra gungan. Jag höll på att tappa det. Men nu ska jag gå upp här. Ivy börjar bli lite trött. Och tyvärr blir det så här nu när vi skippar näpen. Så nu ska vi gå upp, äta lite middag. Och sen blir det nog en tidig nattsömn här för Ivy. Så med det här sagt så säger jag faktiskt tack och hej. Den här vloggen som sagt kanske inte blev alls rolig. Och jag ber om ursäkt för det och försöker bättre nästa vecka på onsdag. I promise. Men idag var en sån här dag där jag så här, jag hade mycket att göra fast ändå ingenting roligt kanske för er att hänga med på. Men sådana dagar är det ju i allas liv. Så med det sagt säger jag, wow, gud Ivy, där höll vi på att ramla framåt båda två. Ja, med det sagt så säger jag tack och hej och vi ses snart igen. Hej. Och glöm inte min kod hos Meds på alla otroliga varumärken som jag länkar innan. Men det finns ju all info finns i beskrivningen precis som vanligt. Och vi hörs och ses snart igen. Puss puss!